det här är en helt fantastisk plats att tillbringa sommarkvällar på. Om man har en speciell så är det ännu trevligare. Och därför har vi tillsammans med våra kompisar på Bearbells tagit på oss uppgiften att låta några människor känna på varandra och eventuellt att hitta den riktiga kärleken. Och vi gör ibland stänger och hantlar. Välkommen till säsongens sista avsnitt av Gymdejten. Gymdejten går ut på följande. Avsnittets huvudperson sitter bakom en stor skärm och på andra sidan finns där tre potentiella dejter. Genom att huvudpersonen får ställa ett gäng frågor ur ett frågebatteri till dejterna ska huvudpersonen sen välja vem av dessa tre hen helst vill gå på dejt med. I del 2, som sänds direkt efter på Bearbells YouTube-kanal, får vi se hur dejten gick och även det spännande momentet där paret samtidigt avslöjar om de själva kan tänka sig en dejt till med varandra. Nu kör vi! Dagens huvudperson är Linda, en seriöst styrketränande tjej med tävlingsambitioner från Umeå. Vi ska få veta lite mer om henne här och nu. Hej, jag heter Linda. Jag bor i Umeå. Där jobbar jag som ekonomikonsult och på fritiden gillar jag att träna. Linda, berätta, hur länge har du varit singel? Oj, nu måste jag tänka efter det här. Det måste vara kanske 4-5 år. Okay. Så att tillräckligt länge. Det här med att gymdejten och så här, jag menar, hur viktigt, och du tränar ju väldigt mycket. Ja, det gör jag. Du ligger på väldigt hög nivå. Hur viktigt är det att han tränar? Det är faktiskt ganska viktigt eftersom jag själv lägger ner så mycket tid på just träning. Ja. Men främst det här att ha förståelsen för att jag hänger en hel del i gymmet. Ja. Det här med kosten då? Kan han liksom ta en hamburgare på en tisdag? Så här? Är det okay? Absolut. Ja, en pizza på en torsdag? Ja. Hur laddad är du för inför det här äventyret? Jag är jätteladdad. Ja. Och Lindas potentiella dejter är... Dejt nummer 1. Hej, jag heter Mika. Jag är 22 år från Stockholm. Jag är väldigt äventyrlig och tar inte mig själv alldeles för seriöst. Dejt nummer 2. Jonas heter jag. Bor i Borås. Jobbar som fysioterapeut. Jag gillar styrketräning och konditionsträning. Och dejt nummer 3. Claes här. Kommer från Eskilstuna. Ska fylla 35 år. Tränar calisthenics. Street workout. Hej, hjärtligt välkomna till säsongsfinalen av Gymdejten. Som vanligt är vi här på gymmet Stockholm. Och ikväll ska Linda få träffa tre fantastiska kavaljerer. De hon ska få välja bland är date 1. Säg hej till Linda. Hej Linda. Hej. Date 2. Säg hej till Linda. Hej Linda. Hej. Date 3. Säg hej till Linda. Hej på dig Linda. Hej. Date 2. Hur känns det? Det är spänt, men det känns jävligt roligt det här faktiskt. Ja, du känner att du är rätt sällskap. Jajamän. Ja, har ni bra feeling här? Det tycker jag. Bra, vad härligt. Och med det så tycker jag att vi går över till första frågan. Hur spenderar du en helt vanlig lördag? Spännande. Idag är det ju faktiskt söndag. Så att, hur var din dag igår, dejt 1? Igår? Ja, då höll jag på och byggde mitt utgym hemma på baksidan av tomten. Så byggde ut utgymmet. Även filmade en del. Bytte med kompisarna. Fotografera, sådana grejer. Okej. Okay. Det är en vanlig lördag för dig? Det är en vanlig lördag om jag inte jobbar. Okej. Okay. Dejt 2? En vanlig lördag, då lagar jag en riktigt bra brunch eller frukost. Sitter och myser med den med en bra kopp kaffe. Sen under dagen blir det någon form av fysisk aktivitet. Gärna ett träningspass kanske. Eller ut i skogen och hänga lite. Och så avslutar man det med en hemlagad middag. Vad härligt. Vad säger dig 3? En lördag för mig. Jag är lite sådär. Om jag inte har något planerat bestämt. Ja. Då kan jag vakna upp och känna. Idag kan det bli ganska soft. Eller så kan det bli att då tränar vi 3-4 timmar. Hur ser ditt liv ut om 10 år? Och nu får vi kika i kristallkulan. Vad säger du, dig 3? Om 10 år, då är man 45. Wow, vilken fråga. Nej, men har man träffat någon rätt? Ett barn, hus, kanske? Mm. Så det är väl det som ser ut. Okej. Okay. Dej 2? När jag är 40, då bor jag i ett hus på landet. Jag har hittat drömkvinnan i mitt liv. Kanske har skaffat ett barn eller två. Det får återstå att se. Jag jobbar fortfarande som fysioterapeut och har gärna börjat att forska då, hoppas jag. Dejt 1? Om 10 år, då har jag varit färdigutbildad naprapat i 7 år. Så förhoppningsvis då hur ni startar mitt eget företag som jag vill. Även starta eget gym, alltså plan. Hittat rätt person, börja sätta ner mig och sitta på stadga liksom, i området. Om vi ska ha en romantisk kväll, vad gör vi då?
Ja, spännande. Vad säger du dig två? Ja, nu har jag nästan varit inne på det lite grann där, men det blir ju garanterat en hemlagad middag med något riktigt, riktigt gott och så lite fint rött vin. Och så kan man gärna avsluta det framför några riktigt bra filmer eller så. Okej. Det är klassiskt. Ja. Vad säger dig till ett? Ja, en perfekt romantisk date för mig, det är oftast när man gör lite spontan och lite äventyrligt. Så att, det kan man inte riktigt säga nu, för du vet man inte vad det är, för varje person blir det individuellt tycker jag när man ska göra den perfekta dejten. Mm. Jag brukar ta det lite för seriöst ibland. Men så det går inte att säga hur perfekta dejten är individuellt till varje person tycker jag. Mm. Men något spontant, lite äventyrligt, något som man inte glömmer bort. Mm. Okej, okay. Bra. Dej tre, är du romantiker? Ja, det är jag. Ja. Obotlig. Ja, härligt. Nej, men jag tycker om också spontanitet. Det blir mycket beror på vem man träffar. Mm. Så man vet vad man kan göra och liksom sånt där. Men allt kan börja med att det ligger någonting i ett kinderägg som jag redan har plockat ur och ändrat leksaken. Där kan första ledtråden vara. Mm. Och sen får vi se vad det bär. Men vadå, har du öppnat chokladägget också? Ja, först? Har du aldrig gjort det? Nej. Nej. Ta och öppna försiktigt så chokladen är hel. Ja. Allting är takt, du plockar ut leksaken, där lägger du in någonting. Ja, sätter ihop allting. Klart. Nu har jag kittat det för kvällen, för helgen, jag har ju det. Tack för det. Om du fick gissa hur jag ser ut, vad skulle du gissa på då? Vad säger dig tre? Jag gissar på att du är kanske runt 65, brunett, gröna ögon. Dig två, säger du? Jag hade gissat på att du är brunett. Du är mellan 1,65 och 1,70. Och ser väldigt vältränad ut. Riktigt? Ja, jag tänker mig, jag vet inte varför, men blond på något sätt. Kanske lite mörkare blond. Någon som uppenbarligen antar att tränar en del, för annars hamnar man inte här. Mm. En väldigt, någon som är öppen och vågar testa nya grejer, för annars kommer man inte heller hamna här. Lite så här spännande person. Någon man vill veta mer om, helt enkelt. Kul! Roligt! Bra svar! Vad kan du tillföra i en relation som är det lilla extra? Det lilla extra? Det är lilla vad extra? Säger du? Ja, det är nog det spontana. Ja. Och det är lite knäppa. Ja. Kinderägget som du... Kinderägg, man gärna utanför ramarna. Ja. Date 1? Ja, jag gillar att liksom bidra med lite extra i vardagen, överraska lite, hitta på kul grejer som man kanske inte förväntar sig annars. Som ja, men, hitta på något spännande, liksom helt plötsligt så ligger det ett kinderägg eller någonting annat. Någon gång så hade jag gjort att jag fixat ut rosor i hela ingången, uppför trappor. Och sen liksom gjort rosenblad i hela rummet, sådana spontana grejer. Jag hade något lappar där man bara kom, nu ska du möta mig här. Mm. Sådana grejer som inte själv kanske vill göra, en trött dam och inte planera något. Och då så kommer jag, bam, det här vill jag göra. Och ändå är du singel. Och ändå är jag singel. Ja, jag fattar. Day två, vad ser du? Ja, jag har ganska stor passion för matlagning. Så jag tror att det är min grej att liksom tillföra. Att jag kan bjuda på riktigt bra middagar hemma och... Jag är gärna uppe tidigt och liksom lagar en lång frukost och sådär och väcker dig liksom sen när det är dags att börja mysa lite så. Vilken kändis inom träningsbranschen inspirerar dig mest och varför? Dig två. Oh, den var tuff. Jag tror nog att det måste vara Jakob Gurriol. Alltså han är ju en förebild sedan lång tid tillbaks. Dig tre. Oj, det är en svår fråga. Men jag vet en kille som startar Barstar Sweden, kommer från Malmö, Micke. Och han inspirerar mig just det här att man, det jag kunde göra, det kan man försöka ge till någon annan. Och då är det allt från barn till ungdomar, den här typen av träning. För, så jag säger Micke, Barstar Sweden. Bra svar. Date 1. Jag är en ganska tydlig person som jag verkligen har mycket att tacka för när jag kommer till träning. Dana G-Star. Håller på med B-Spar, så också kroppig träning. Men det var för att jag träffade honom en gång i en gymnastikhall och han sa, det är okej, alla börjar någonstans. Mm. Och det är jag så glad att han sa, för nu har jag verkligen tagit det steget. Hur skulle du beskriva din egen humor? Det är tre, vad säger du? Du skrattar redan. Ja, oh, shit. Jag är allätare när det gäller humor. Okej. Okay. Det är två. Ja, alltså jag tycker det roligaste tv-serien som någonsin har gjorts är The Office. US-varianten. US, date 1? Ja, alltså jag skulle säga att den bästa humorn för mig, det är också som var ett jättebra exempel jag hade här i veckan. Man hade över några kompisar, vi har tränat tillsammans och så. Och sitter vi runt och bor och äter middag. Man bara pratar och har kul och kommer upp skämt och så spinnar man vidare på det.
Och egentligen är det jättedumma saker, men alla tycker det är så kul om man sitter och skrattar och knappt andas. Det är den bästa typen av humor för mig, när man är en gemensam grupp och alla har så kul åt varandra, med varandra. Så här, kan ge och ta. Och med det så ska vi strax gå vidare till nästa segment där jag ska ställa mina egna frågor till killarna här. Men innan det så går vi över till lite reklam. Mitt namn är Alexander Elebro. Här kommer träningstips. Gör som jag. Välkomna tillbaka till Gymdejten och Gymmet Stockholm. Det är nu vi har hamnat i segmentet som heter Alex fråga. Det är där jag ska ställa varsin fråga till de här killarna. Och det är frågor som inte har passerat redaktionen. De är inte konsistenskontrollerade. Det innebär att de kan handla om vad som helst. Och nivån kan vara här nere. Den kan också ibland vara här. Oftast är det någonstans där mitt emellan. Jag vänder mig till date nummer ett. Aha. Nattkostym. Ja. Y-front, boxer eller kommando? Det beror lite på tillfället. Antingen boxer eller kommando. Jag skulle vilja veta mer om tillfället, men jag ställer inte den frågan faktiskt. Utan vi låter den hänga i luften. Jag vänder mig till date nummer två. När grät du senast? Det måste ha varit senast när jag såg sista Avengers-filmen i slutet där. När... dör. Spoiler alert. Jag har inte sett det, men tack. Killarna är djupt kränkta över att de inte fick se den här filmen. Man ska säga det före man säger själva spoilern. Jag vänder mig till date nummer tre. När blev du senast riktigt förbannad? Och varför? När jag blev förbannad? Det är också någonting jag har lärt mig att inte bli. Jag tror att det är för det första att det kommer att bli något produktivt av det att jag blir. Då är vi framme vid det vi kallar för kontrapunkten. Vi vänder på steken där killarna ska få ställa varsin fråga till Linda. I det här fallet så är det ganska intressant att även frågan betyder någonting, inte bara svaret. Vi kan dra en del slutsatser om vad frågeställaren har för avsikter här också någonstans. Vad säger du, date 1? Vad vill du veta om Linda? Jag ska ta en fråga, som det heter gymdaten. Så tänker jag, om jag skulle fråga dig helt enkelt spontant och det går bra, allt, vi är nöjda och sådär. Skulle du gå på en dejt med mig? Du vet inte så mycket mer, bara spontant, vi kommer hamna någonstans, vi kommer ha jättekul. Men du vet inte riktigt vart det kommer sluta, allt du vet att det kommer vara med mig och det kommer vara en kul grej. Skulle du säga ja då? Absolut. Dejt två, vad vill du veta om Linda? Ja, men om vi säger så här Linda, att vi säger att blir du och jag efter idag och vi går några år framåt i tiden. Hur ser en vanlig liksom helgdag ut för oss två då? Ja. Jag är en riktig frukostmänniska, älskar brunch, så jag skulle vilja starta dagen med något sånt. Ja, är vädret bra, nyttja det, vara ute. Och skulle vädret vara sämre så absolut ett gympass. Det går som hand i hand. Först fylla på, sen gymma. Ja. Det är tre, vad vill du veta om Linda? Är du en svartsjuk person? Nej, det är klart nej. Vi ska gå över till det som kallas för sista frågan nu. Där Linda ska få ställa en sista fråga till bara en av killarna. Det kan ju vara som så att hon står och väljer mellan två av er. Eller att hon vill välja bort någon av er. Då ställer jag frågan till date nummer två. Vad är viktigast? Snygg naken eller snygg med kläder? Den var lurig. Alltså jag tycker inte att någonting av det är viktigast om jag ska vara ärlig. Utan... det viktigaste är att personen är nöjd med sig själv och att det ser bra ut på insidan, om man säger så. Det är där det viktigaste att vara snygg. Ja, det är jättebra. Men om du verkligen måste välja? Ja, kniven mot strupen. Jajamän. Snygg naken. Bra. Nu ska vi gå vidare till reklam. Men efter reklamen så kommer sanningens minut. Vem väljer Linda? Det får vi alla veta snart. Mitt namn är Alexander Elebro. Har du problem med att du inte får några resultat av träningen? Det är inte jag.
Ja, då var vi tillbaka till kvällens vägskäl. Vem ska Linda dejta? Det ska vi alldeles strax ta reda på. Men innan det, date 3. Hur känns det? Det känns bra. Ja. Kul att testa på något nytt. Ja. Hur känner du om det inte blir du som blir vald? Blir du besviken? Nej, men då blir jag glad för någon av deras skull. Fan, det är bra. Det är snyggt. Snyggt. Verkligen. Linda, jag vänder mig till dig. Har du bestämt dig? Ja, det har jag. Härligt. Vill du vara så vänlig och berätta för oss vem du vill dejta? Jag har bestämt mig för att gå på dejt med dejt nummer 2. Härligt. Okej Linda, nu ska vi få träffa de killarna du har valt bort. Den första du har valt att inte dejta är faktiskt dejt nummer 1. Magic Mike! Hej Linda. Hej. Ja, men att träffa Linda, det var intressant också. Det är inte svårt, vi hade en annan bild av hur hon skulle se ut just eftersom jag känner en kompis som heter Linda. Då är de lite så här färgade av den biten. Men jag tror att hon kommer jättebra med dejt nummer 2, Jonas då. För de ser ut och passar honom så bra. Du har valt att inte dejta dejt nummer 3, Claes! Hej! Det är bra. Det känns bra, det känns långt. Jag är glad mot andra människor och i det här fallet så var det så att han fick möjligheten och då är vi glada för det. Men istället har du valt att träna med dejt nummer 2, Jonas! Hej! Kul att träffas. När jag såg Jonas så det kändes verkligen som ett bra val och ja, han pratade om mat och vin, vilket är verkligen någonting som jag faller för. Alltså när jag fick se Linda så var det ju, jag blev överraskad på ett positivt sätt måste jag säga. Det var ju inte vad jag hade förväntat mig, men det var bra, absolut. Men vad härligt, det blev ju en gymdejt igen faktiskt, med Linda och Jonas. Du som vill hänga med på gymdejten, gå ner och kolla på Barbers YouTube-kanal som jag länkar till här nedan. Och glöm heller inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Och du, ta det lugnt där ute.